Det här är Isaberg Golfklubb som ligger i Gislaved kommun. Och här har vi haft stora tävlingar under många år. Vi har för 8:e året i rad SGT Isaberg Open som förr då ingick i Nordea Tour och nu är det en SGT-tävling. Och tidigare än det så har vi haft vår Gislaved Open som har varit en Europatour-tävling för damer. Men ni vill vara mer än vanlig golf. Hur länge sedan är klubben beslutar om att anlägga en fotgolfbana och varför? När förbundet släppte detta 2016 så tyckte vi att det var en fantastiskt kul idé och vi hoppade på det direkt. Och vi har en kortgolfbana på 6 hål som vi tyckte var klockren att förlägga en fotgolfbana på. Vilka tror ni att ni lockar till anläggningen med fotgolf? Vi ser redan nu att vi får helt nya människor som kanske inte har en relation till en golfbana så som en vanlig golfspelare har. Vi ser att vi får hit grupper av föreningar, skolklasser, företagsgrupper, släktgrupper, svensex och möhipper och sådär. Folk som kanske inte skulle besöka en anläggning om vi inte kan erbjuda då en ytterligare aktivitet i form av fotgolf. Och varför vill ni få hit andra än golfare? Jag ser det att vi vill gärna vara en multifunktionell anläggning och kunna erbjuda inte bara golf utan att folk ska kunna nyttja våra fina grönområden till andra aktiviteter också. Och här i Isaberg så har vi en stor och lång historia av aktiviteter med form av Isaberg Mountain Resort då, som erbjuder skidåkning på vintern och mängder med sommaraktiviteter. Och där tycker vi att det är helt perfekt att kunna erbjuda fotgolf som en rolig aktivitet utöver hela det programmet som finns i området då. Nu arrangerar ni fotgolf-SM. Var det självklart att ni ville göra det? Ja, för mig var det helt klockrent från början. Jag tycker att det är en spännande sak och framförallt att få sätta Isaberg på kartan historiskt sett med fotgolf för att det startar här. Så tycker jag att det var ingenting att snacka om. Styrelsen var med på det och medlemmarna tycker att det är inspirerande och spännande också. Så det var aldrig något snack om det. Så förutom att sätta Isaberg på kartan, vad kommer SM att resultera i för Isabergs golfklubb, tror du? Jag tror att framförallt medvetenheten om att vi är en anläggning som vill stå i framkant av utveckling och visa att vi är duktiga på att hitta på någonting annat än bara klippa gräs och erbjuda fina spelytor i form av golf. Och framförallt så erbjuder vi ju då våra samarbetspartner runt omkring att kunna locka med boende och andra aktiviteter då på berget som finns här runt omkring.